Oj. Oj, det var lite hård tilläggning. Ja, det var inte så bra. Vi Jag fick... hade planerat att lägga i backen, men jag glömde det. Pappa, Hur gick det? det där kan du stryka. Det var det bästa det. Om du går upp så kan du få sen. Ja, här är det röjning på gång. Du hamnar på arbetsläger. Ja. Ja. Är det första gången som du rör i död fisk? Nej, det kan man, men det här, för övrigt är det helt nytt. Ja, det blir spännande. Ja, verkligen. Och det är makrill vad ni lägger på. Det är makrill, ja. Det är intressant för att ta upp. Ja. Det ska ligga i då är det 3 timmar. Showtime. Då är det showtime. Jaha, Sara. En torsk. Ja, ett stort exemplar. Det kan vara så här också. Döda fisken. Så. Så. Är det snitt? Ja, men det gör inte någonting. Nu kan du bara slänga det. Du kommer lite senare. Ja. Nu var ju mycket här. Ja, vi har nu alltså grillat potatisen och den blev helt svart på undersidan, men den ser ut att vara supergod. Vi smakar lite på den. Den smakar riktigt gott. Ja, riktigt fint. Bakad, bränd, karcinogen sak. Nu ligger köttet på och jag tror att det ska bli färdigt. Det är medium rare. Jag ser lite tomater som Emil har tillrätt här med mögelis i. Får vi ingen fisk då? Ingen fisk. Ja, men nu va? bara torsk ska vi väl äta. Imorgon? Det ser vi fram emot. Ja. Vi äter jättegott. I solsken utanför bergen. Där det annars regnar. Oj, det är ju bästa fisken av allt. Oj, det är nästan monsterfiskarna. Hej! Men Henrik, vad ska vi göra med fiskarna? Vad är det för fiskar nu? Vad är det för fiskar? Vad är det? Är det en torsk? Det är en lange. Är det en lange? Långe. Och det är en kämpegod fisk. Och det här är... Och det är en lite annan färg på den. Men vad anser du den? Vi kan lägga din fina. Vad anser du kvalitet? Det är samma. Slänger inte in. Vi har en helt röst med i kölskapet. Ja, men det där, vadå ska jag laga det Vi här kan ta då? med lite till frysen i byn. Ja, men vadå ska jag laga det till exempel? Det du kunde göra var att lägga lite filetärer i. Lite stycke med föräldrar. Han kött, en halv stycke kött från fingren tidigare som det tog lång tid för den att grå. Det är också Du bra på vet när sånt där. du här så köttar han en hela grej. Ja, det ser ut som du har gjort det. Nej. Jag känner gott mycket jobb. Hur mycket, alltså äter de en dag och sen så äter de inte på några dagar bara? Det, alltså de äter när det finns mat och de äter när de vet liksom. Nu är det vad den har i magen. Det är lite att sätta bara lägger i magen. Ja, men det är spännande.